Idag är Maskinkanalen ute på lite annorlunda uppdrag. Vi befinner oss i Teckomatorp och det vi ser bakom oss är det ökända området där BT Kemi tillverkade bekämpningsmedel. Dinoseb, eller kanske mer känt som Agent Orange. Det var livsfarligt, det är fortfarande farligt. Nu saneras det för fullt. Det är Svalövs kommun som vill lösa det en gång för alla med hjälp av sin entreprenör Geoserve. Hur skyddar man de som arbetar här inne idag så att det inte blir sjuka arbetare i framtiden och ta hand om det här arvet från förr? Vi är här för att titta på lösningen som tagits fram med Raccoon miljöfilter för att skydda maskinisterna som sanerar området. Det är farligt, jag betonar det här bakom oss, att vi kommer inte gå runt och filma så ni kanske är vana att se oss, utan vi arbetar på ett säkert sätt men vill ändå visa hur man gör för att skydda maskinisterna. Häng med! Då är vi inne på etableringsområdet i Bordarna, eller vad säger man, för att träffa en representant från ett av företagen som arbetar med saneringen här. Hej, vad heter du? Fredrik, och jag representerar KGT Entreprenad. Och ni är välkomna till Teckomatorp, BT Kemis eftersanering, slutsanering utav detta området. Tack så mycket. Här inne är det inte farligt att vara, hoppas jag. Nej, här ska vi vara helt säkra. Ja. Men på andra sidan fönstren är det inte en så trevlig miljö. Nej, vi har ju fått utrusta våra maskiner med lite speciella grejer för att kunna utföra detta arbetet på ett säkert sätt. Vad är det för maskiner ni har som arbetar här? Hur många? Vi är 3 grävmaskiner, 3 hjullastare, 2 dumpersar, 1 bandschaktare, lite borrar. Här är lite diverse folk, så jag tror vi är 16 personer ute och arbetar i dagsläget. Är det olika restriktioner på olika delar av området vad som gäller för de som rör sig på området beroende på vad det är för föroreningar? Ja, vi har både ren yta som vi kallar det och skitig yta. Och den skitiga ytan är ju den där vi har helkroppsdräkt, friskluftsmask och det är framförallt allt där som de här filterna vi pratar om gör sig till rätta. Mm. Ni har halkat in på den här nischen med saneringar mycket. Så det är med säkerhet, arbetsmiljö, det är någonting du har haft relaterat till ganska länge då? Vi startade med saneringar 2010, gjorde vi vår första sanering. Och har samarbetat med Raccoon sedan dess i princip. Hur tänker ert företag kring det här med hyttmiljön? Det är där Raccoons miljöfilter kommer in i bilden. Jag har alltid tänkt att jag kan inte kräva utav mina killar att de ska göra något som jag inte själv kan tänka mig att göra. Kan jag tänka mig att sätta mig i maskinen, då kan jag också kräva utav killarna att sitta där. Så att man får egentligen bara se till sig själv. Hur vill jag arbeta? Och jag vill komma hem på kvällarna. Är det en stor investering som krävs för att få en säker arbetsmiljö generellt och specifikt här också? Här specifikt blev det väl lite dyrare, men det är för att vi har valt ett fläktassisterat system där man enkelt förklarar att ha en extra fläkt och pumpar in luft. Normalt sett så kan man ju köra ett vanligt filter eller ett bättre filter så att säga istället för ett originalfiltret, och det kommer man långt med. Och med
om man talar ekonomiska termer med en grävmaskinists mått, så är det här filtret en ganska liten investering. Ja, det är det. Och alternativet till den här påbyggnaden som Raccoon Miljöfilter har gjort för den här miljön, där det har varit att sitta i liknande mask då inne i hytten, om man inte har haft det. Ja, då får man ha en fläktassisterad mask över hela sig och arbeta i. Och det är ju inte jättekul att sitta i den 8-10 timmar. Nej, men intressant. Vi får gå ut och titta lite närmare på utrustningen. Absolut. Ja, nu befinner vi oss på taket på Hitachi 225. Det är inte vardag. Det gör vi för att vi ska titta på den här speciallösningen som Raccoon Miljöfilter har gjort för att kunna arbeta i en så här kraftigt förorenad miljö. Jag vill poängtera att oftast räcker att man köper ett utbytesfilter av Raccoon och sätter i där det standardmonterade filtret sitter. Det passar direkt i och det gör att du får ett mycket bättre skydd mot alla de partiklar som kan skada dig långsiktigt när du sitter och arbetar i hytten. Men här krävs det mer rejäla doningar. Vad är det vi ser här? Här ser vi då en fläktlöda som vi kallar det, eller fläktassisterad löda. Som är köpt av Raccoon. Som vi gör påbyggnation på maskinen. Kopplar på det befintliga luftintaget i hytten. Sen har du en låda. I den här lådan har vi då dubbla filter. Just för att klara av dessa miljöerna. Hur ofta behöver man byta de här filtrerna? Vi har bytt på 150-160 timmar. Det är lite beroende på föroreningar. Vi har sagt så här, minsta lilla förorening eller minsta lukt vi känner inne i maskinen, då ska filterna bytas. Och då byter vi på samtliga maskiner på hela området när vi byter. Enbart för vår säkerhet. Kanske överkurs, men vi vill inte snöla på det. En sån här lösning, det sitter på alla maskiner som kör för KGT-entreprenad där inne. Samtliga maskiner som är inne i det skitiga området här har den här lösningen. Vi har några maskiner som går där det är rent, där har vi inte det. Men då finns möjligheten att ta på en hel mask istället. Ja, intressant. Tack så mycket. Hejsan, jag heter Roger Weissjö och jag jobbar som byggledare till Svalövs kommun. Jag har varit engagerad i projektet i lite mer än 5 år. Ja, jag som då är uppväxt i Skåne, dock inte den kommunen, har ju känt till detta under hela min uppväxt. BT-Kemi-skandalen är ju allmänt känd i åtminstone Skåne och även stora delar av Sverige, och speciellt för oss som är min generation som är uppväxta med det här. Så att jag tycker personligen att det är väldigt kul och intressant att vara med om att få ett avslut på detta. Vi har ju fått medel från Naturvårdsverket och entreprenörerna har ju satt en budget som vi då jobbar efter att hålla. Men vissa saker får lov att kosta pengar, och en av de sakerna är ju arbetsmiljö och säkerhet. Att det finns liksom ingen prislapp på det. Här får inte lov att hända någonting. Med tanke på hur farliga föroreningarna som har funnits på BT-Kemi-området här så får ingenting lov att hända. Så att där finns ju ingen riktig prislapp. Det är säkerheten främst då. Och i min roll då som byggledare har jag ju fått en befogenhet av Svalövs kommun att skulle jag säga någonting som äventyrar säkerhet eller något annat, så har jag rätt och mandat att gå in och stoppa bygget rakt om, oavsett kostnad. Då har vi fått tag i ytterligare maskinist här inne på saneringsområdet, som vi tänkte kolla lite med hur han tänker kring arbetsmiljö och sånt. Hej, vad heter du? Viktor Persson. Ja, och det är din Volvo-grävare, står i bakgrunden här. Jajamän. Viktor Persson, entreprenad, det är ditt eget företag? Ja, jo det är det. Jag har en grävmaskin och en dumper så. Ja. Det är inget stort företag. Men. Och du arbetar ganska mycket med saneringar och sånt? Ja, jag har hållit på nu i 5-6 år har jag hållit på sanerat. Ja. Och du har också en påbyggnation från Raccoon Miljöfilter naturligtvis för att kunna vara här, men det är inte nyhet för dig för att ha arbetat med det tidigare? Ja, ända sedan det var i början på 2019 satte jag på den. Så det har fungerat väldigt bra sedan dess. Ja. Känner du dig trygg på jobbet som arbetar hela tiden i såna här mer eller mindre giftiga miljöer? Ja, nu på detta jobbet där har vi ju, där gör vi det var ju hälsodeklaration där och
Vi gör ju kisseprover. Vi har ju filterna är ju framtagna för just den här saneringen, så det känns ju väldigt tryggt. Om man tänker vanliga maskinister, tror du de tänker tillräckligt mycket på riskerna med arbetsmiljö och filterlösningar och sånt? Nej, det tror jag faktiskt inte. Och det har nog mycket med att de bara gräver och tror att marken är ren. Eller tar väl för givet att marken är ren. Där kan vara mycket. Det har blivit mycket nedgrävt genom åren. Ja, och vad det är man gräver upp, det får man oftast inte facit på förrän senare naturligtvis. Nej, det är väl oftast när de tar in det på schakttippar och sånt och deponier. Hur länge har du varit på det här området? Det kom ju hit här början på april. Och hur länge ska du vara här och arbeta? Ja, januari, februari här ska det väl vara 21 ska det väl vara klart. Men du mår alldeles utmärkt fortfarande i alla fall? Ja, än så länge. Ja. Och så vill vi att det ska fortsätta. Så alla som tittar på det här, tänk på det här med hyttmiljö. Tänk på vad ni har för filterlösningar för att skydda er. Tack så mycket och lycka till här. Tack. Ja, Fredrik, tack så jättemycket för att vi fick vara här idag. Vi känner att vi har lärt oss mycket om det här med säkerhet och jag hoppas att de som ser filmen också har lärt sig något. Ja, jag hoppas det och jag hoppas att alla inser allvaret med vår hälsa. Jag älskar mitt jobb, jag älskar att köra maskiner. Men i slutet på dagen så vill jag komma hem till mina barn och framtida barnbarn hoppas jag. Och det hoppas jag att jag kan tacka Raccoon för. Above the leaves, above the war-torn dreams, I'm here. So put your hand